Och välkomna! Ja, gud, ja. Oh. Otroligt, vi är i Hepburn Office. Även kallat Hoffice med H då. Jajamän. Och jag är i Stockholm över dagen, drar till Tyskland imorgon. Så ni kommer få hänga med på hela den resan, vilket kommer bli episkt. Men idag är det fokus på FIFA och Mappe. Ja, ja, jag är med. Så vi ska spela in videos nu och så, ja, här då. Så då är den, ja du Mappe. Ja, vad säger vi om det va? Vi ska ju inte spoila vad som sker i den videon, men den är otrolig tror jag, eller hur? Ja, den är mycket bra, mycket rolig. Mycket rolig, så vi får se vem som vann och vad som hände och vad vi gjorde, skulle jag vilja påstå. Så, ja, nej, nu ska vi försöka spela in en video på min kanal, men jag kan inte logga in på mitt foot, vilket... Jag som tänkte slösa 12 000 FIFA points, Det är en season pack opening. Ja, det stämmer bra det. Det är dags. Oj, det blir någonting kul. Ja, mäktig bild. Otroligt. Ja, men vi får se. Det är sjukt. Det där är sjukt. Jag spelar inte in under inspelningen, men det där. Titta där. Okej, det var jätteofokus. Kan det bli fokus? Kan det bli? Ja. Ja, det där är helt sinnes. Och han är first owner. Otroligt. Ja, det där är sinnes. Det här, det kan ju inte bli en bättre öppning på en vlogg. Nej, det är faktiskt fantastiskt. Det, på ett sätt är det, känns det ändå bättre än en dålig tots, eller? Ja, jo, alltså, absolut. Alltså Salah har såklart fantastiskt, men det är ju bättre än en sopig tots. Ja. Oh! Finns det sopiga tots i BPL? Ja. Ja, men vi säger så i alla fall. Ja, men det var bra. Vi fick en sån där sjuk. Nice. Jaha, ja. Jaha, ja. Nej, men då lämnar man Mappe. Stämmer bra. Han ska sitta och redigera hela natten. Ja, det gör jag. Hårt jobbande ju. Det är inte lätt att vara YouTuber inte. Nej, nej, men det är dags efter en sjuk pack opening och glida till hotellet och ta kvällen. Otroligt. Spela Fortnite tror jag ska göra. Nej. Sjukast är att jag ska hem och typ, eller hem. Du ska hem. Ja, jag tror det. Och jag får hjälp här i storstaden då, och hitta till hållplatsen, för det hade man aldrig lyckats med annars. Annars hade man åkt en Uber och slösat 200 spänn extra. Okej, okay, så det här hör väl ändå till varenda litet hotellrum man ska bo på, eller hur? Ja, där glider vi in. Då ska vi se, vänta, ska vi vända på kameran. First impression. Då ska vi se då, nu blir det ljus. Nämen, okej. Okay. Ja, men det ser ju rätt trevligt ut ändå. Så, ja, jag tror det skulle vara så här. Jag hade bokat ett sånt litet rum, alltså såhär aslitet rum, med en säng bara, men tydligen så fick jag lite större. Det här är ju klockrent. Vilken utsikt. Kolla! Parkeringsgarage. Nice. När så folk kan krypa in i mitt rum. Det går nog där nere. Okej, kolla här då. Jag som tänkte spela Fortnite, vilket är sick. Jag måste spela in på videos och det finns alltså där. Så det är ju nice. Och så säng. Och så ska vi trycka in toan. Vi måste ju ändå göra det, eller? Ja, det är klart vi måste. Jag kollar alltid där istället för där. Sorry för den. Och... ja. Toan ser väl decent ut den också. Okej! Tidigt. Eller ja, det är inte så tidigt. Men... Team GG, välkomna till Stockholm. Ny dag, nya möjligheter. Och vi spelade inte in någon Fortnite idag. Men nu är det frukost i alla fall. Och jag sitter helt fel i frame. Vilket inte är förvånande. För det är Frolleman som vloggar. Och då är det inga... Alltså, ni ser ju, jag är ju här nere. Hallå, hallå, hallå. Det är Frolleman som vloggar. Välkomna till en ny video. Jag hoppas att det är bra med att ni har en underbar dag och så vidare. Frukost nu. Och sen... Så... Alltså planen var igår att spela Fortnite, det var ju det. Jag skulle spela Fortnite där, det skulle inte vara något problem. Men sen insåg jag att jag är dåligt om det. Och när jag kommer till att spela Fortnite på laptop, vilket är, alltså den här, vad heter det? Det är ju shoutout till spons, Asus, den här är brutalt nice. Och sen micken, Magnus, otroligt fin. Och så musen och allting, vi har hela kitet från Asus, vi har alla potentiella möjligheter att leverera gött gameplay när vi är på resa. Men jag är tillräckligt dålig som det är vid min vanliga dator. Så jag försökte sätta mig och spela in igår en timme och det är klappkast. Så jag ska försöka fundera ut det. Kolla in andra kanalen, jag har någon update på hur jag ska göra där. Vi löser det då. Frukosttime, det känner jag är aktuellt. Oh, ja! Okej, okay, så idag har vi sinnesmycket som händer. Först och främst. Otroligt fin frukost. Otroligt. Om ni ser inte så mycket som händer idag, ni kommer fänga mig hela dagen och det, alltså, på riktigt så kommer jag bara ränna runt fram till typ ett i natt. Så det blir nice, men ni får glida med. Vi käkar upp på Frulle och så börjar vi om mot första stationen. Jag antar att vi säger hej då till det här rummet, men andra kanalen. Jag har räckat precis två stycken videos till andra kanalen, vilket är sick. Att jag trodde att jag skulle kunna göra det från hotellrummet, det trodde jag inte, men de kommer komma upp inom de närmsta dagarna, vilket är galet nice. Nu är det bara att packa ihop grejerna så sticker vi på nästa uppdrag till United Screens. Okej, okay, hej. Ja, det är Team GG. Ska vi... Noll. Det går då, ja. Halloj! Halloj!
bra möte avklarat skulle jag vilja påstå. Eller ja, det är ja. Jo då, det tycker jag. Ja, men det här är fint. Och det där är ännu finare, kille. Mm. Otroligt! Ja, det här är i samarbete med oss. Okej, så nu sitter vi, dricker en kopp kaffe, väntar på... jag vet inte hur mycket... Okej, jag får hålla lite. Jag sitter mitt i Stockholm i alla fall. Ni som bor i Stockholm känner igen vad det här är. Jag väntar på en person. För att vi ska ju som sagt ut och resa. Och det kommer bli episkt, men jag vet inte hur mycket jag får berätta. Så jag kan inte säga vart vi är. Eller jo, jag kan säga att vi är på Adidas. Eller vi ska till Adidas. Men vad som händer där, jag måste kolla hur mycket jag får... Det här alltså, livet som YouTube med allt ska vara hemligt tills ett visst datum, tills en viss grej. Ja, det är fantastiskt. Men det var trevligt på US, vi fick bra saker sagda, bra saker gjorda, vilket var grymt. Nu spiller jag kaffe i min hand, vilket inte är så grymt. Men det känns ljus på kanalen, båda kanalerna, vilket är grymt. Nämen, kolla här då. Kolla här. Det där är sick. Det där kommer ni få se mer av. Då är vi på flygplatsen, vilket är nice. Då har vi Uffe, jajamän, som ska med till Tyskland. Och vi ska, jag tänker inte berätta, för då spoilar hela vloggen vad vi ska göra där. Men vi ska träffa någon i Tyskland. Då kanske ni kan börja gissa lite grann. Nämen, då har man landat i Tyskland. Ni såg lite av flygresan kanske. Jag fick inte filma så mycket, de typ bröt mig på vägen upp. Men jag gjorde vad jag kunde i alla fall. Han håller på att filma mig, otroligt! Okej, så vi är nu, vi ska hålla på att byta flyg, så vi ska försöka hinna dit. Det är skapligt lång sträcka, om man säger så. Men ja, det går ju fort på ett sånt här band i alla fall. Fantastiskt, så vi glider vidare. Och vi kommer fram till hotellet, för vi bor på hotell. Och jag måste se lite lök ut, det är helt okej. Okay. Vad är det här ljus? Ja, okej. Okay. Vi behöver tända som vårt förra hotellet. Ja, jag tror Tyskland levererar... Oh, damn! What? Det här är ju... Okej, så... Dusch, en egen liten dörr till toan. Och var liksom... What? What? Det här är ju... Fortnite? Här, ja, vi har ju en ordentlig faktiskt skrivbord. Det här är ju sinnes ju. Jo, Team GG, vi är i Tyskland. Och jag vet inte om jag ska spoila vad... Jo, jag... Okej, ni, vi har redan sett på Instagram egentligen. För jag postar ju stories och grejer vart jag är någonstans. Så, jag ska glida ner i lobbyn nu och snacka med den tyska killen från EA också. Och Ulf från EA här. Men jag är i Leipzig. Leipzig, jag tror man uttalar Leipzig. Sinnes, jag vet inte vad vi har för vy riktigt, det är mörkt. Och man ser typ ingenting, men vi är i Leipzig och det kommer hända coola saker imorgon. Jag tror ni kan börja ana vad det handlar om, vilket är sick. Men jag ska glida ner igen. Men det här rummet, otroligt! Nu blir man lite hypad. Efter att ha rest i typ 6 timmar så känns det gött att man vet om man ska somna här sen. Det är ju Finemangus. Diskus, jajamän, otroligt. Okej, så, hej! Så det där. Nästa gång ni kommer se ett klipp nu så kommer det vara morgon, så... Eller nästa gång, när jag stänger dörren och öppnar den igen så kommer det vara morgon. Otroligt va? Jajamän, okej, så vi syns imorgon bitti. Jag ska slagga. Jag kan inte bli förkyld nu. Det ser ut som det är dag ute. Det är natt ute. Det är tvärmörkt. Okej, vi syns imorgon i alla fall. Bra, god natt på er, ciao! Sinnes att det är god morgon. Ja, frukost, yes. Det är, nej men snäll. Mitt i smeten, I guess. Vi har någon byggnad och så har vi, det här är ju såhär totalt, alltså såhär vloggare när man liksom står och lyssnar på någon som pratar om något såhär statyer någonstans på ett torg, när man liksom inte har liksom någon koll på någonting. Tjena, hej, han har på sin Team GG tröja, hoppas man ju, okej, frukosttimer. Man vill inte bli störd. Åh, nej. Det där det stannar med. Glömmer alltid bort vilket rum man bor i. Och så står man här och så bara... För att man glömmer bort att ta med den där lappen. Okej, vi ska ner i alla fall. Vi har typ en timme. Kan knata runt, kolla lite grann hur stan ser ut. Sen ska vi bort till Leipzig träningsanläggning. Vilket är rätt orimligt egentligen att jag är här. Jag vet inte riktigt varför. Men det är sick. Så
Så just nu ser ni nog bakom mig stor logga. Ja, vi är på plats och vi ska väl se om vi kan hitta grabbarna vi ska spela in med. Se vart vi ska vara någonstans på träningsanläggningen. Men man blir lite hypad när man ser loggan bakom. Ja, där är jag. Otroligt fint, ja. Supersponsrat, ni ser, ja. Okej, så här borta har vi our main man som vi bryr oss om absolut allra mest. Jajamän, otroligt fin kille. Så det här inne vi ska försöka spela in. De ska sätta upp någon typ av studio här inne. Vi ska bara göra vår grej, tänker jag, med en kamera typ. Och försöka liksom fixa så mycket det bara går. Och få till någon lite nice intervju är planen med Mr. Emil Forsberg. Från början skulle vi spela FIFA-match också, men det blev lite förändrade planer där. Men vi gör vad vi kan ändå. Absolut, jajamän. Och sen hoppas man såklart att det där är gratis idag. Otroligt fint ju. Det är sjukt att de har köpt hela klubben. Här är liksom deras utrustning förresten. Och det här är typ på riktigt en tredjedel. De har en helt full bil där inne också med grejer. Jag har en kamera. Så nu har vi lite paus från liksom inspelningsstället. Vi har inte dragit igång än, för det är lång vänta. Men de håller på att sätta upp allting. De ska ju fixa, de är ju världens produktion liksom. Så pizza place på andra sidan, vilket kommer bli tvärnice. För jag är svinhungrig. Alltså det är så här liksom, under de här dagarna. Ni får hänga med och se så mycket ni kan. Jag kan filma det jag kan. Jag kan verkligen inte filma allt. Det finns inte. Bilen är ju tvär nice om ni såg den. Ja, men jag kan filma det jag kan. Så det blir ju typ behind the scenes chill vlogg liksom. Jag hoppas ni är fine med den. Nu ska vi springa över vägen innan vi dör. Jajamän, blir inte påkörd av någon, så håller man bra. Okej, okay, men pizza time i alla fall. Ja, jag gillar det. Det är en känsla, jag trivs med den och jag vill ha den också. Och det gör mig bara bättre. Jag älskar också tv-spel, spelar mycket tv-spel. Så att det blir absolut. Jag är inte den som har något tålamod i alla fall, utan det ska snabbt upp till toppen. Ja, det är helt rätt. Så där, då har vi alltså avslutat intervjun med Emil. Hur kändes det, bra? Bra samtalsämne skulle jag vilja säga. Ja. Fotboll tycker jag om att prata om. Så att det är det du oftast pratar om, det är kanske. Det oftast pratar om, så det är kul. Vi kanske skulle ha egentligen branchat ut och dragit lite mer typ sådär. Prata om helt annat. Vad är dina övriga intressen typ? Jag gillar golf. Det är golf? Ja, det är golf. Sen nu har det varit så mycket snö i Sundsvall så jag kan inte spela där än. Jag håller på att smälta fortfarande. Men när det väl är borta då är jag klar, ska ut på ranchen. Ja, du är off-season nu också, så det är snart. Exakt, jag har varit off-season nu sen jag fick rött kort på toppen. Så jag har bara chillat liksom. Mm. Just det, ja. Ja. Ja, vi ska väl försöka wrappa upp här. De ska spela med match och grejer, så syns vi sen på hotellet, så det blir bra. Okej, så jag vet inte riktigt vart jag lämnar den här vloggen senast. Men det är mycket bättre belysning åt det hållet. Jag tror jag snackade senast med Forsberg i senaste klippet. Vi skulle höra på hotellrummet. Nu har det gått några timmar, vi har varit ute och käkat. Vi har haft lite gött. Jag ska hoppa i säng nu för liksom, jag är svintrött och är förkyld. Och jag har flera saker på G framöver som gör att jag absolut inte kan vara sjuk just nu. Inspelningar i slutet av veckan. Ny resa nästa vecka. London ska vi då. Och då får ni hänga med igen, vilket kommer bli grymt. Men vi ska ta och packa. Vi har lite sommar imorgon så det blir gött. Så vi får med oss sömnen. Och sen så har vi en lång resa hem imorgon. Det har varit en sjuk dag. Det är galet liksom att man får möjligheten. Tack till EA som gör det här möjligt givetvis. Och tack till Forsberg för att du tog dig tid om du nu ser den här videon. Det var galet kul. Och sen tack till er som gör det möjligt att jag får chansen att göra såna här saker. Till er som är inne och kollar på videoklipp. Det är nästan en supporter och en del av Team GG. Så ja, vi kör en spin round och så hörs vi imorgon. 3, 2, 1, tjocka på det här.